Starta igen efter paus. Så vi fortsätter med lite mängdlära. Jag tänkte att innan vi tar nästa slide som är ganska full så tänkte jag fylla på ett par exempel på vad man vill göra med mängder och hur man kan liksom mäta och testa mängder. Så det finns två huvudoperationer som man brukar göra med mängder. För att alltså huvudoperationer som testar mängder, som inte bygger nya mängder utan gör något annat med dem. Och en av dem är att räkna antal element. Det brukar kallas cardinality. Så man brukar säga att det finns en funktion card som tar en mängd m och ger ett naturligt tal. Den skrivs normalt sett med två streck. Så att till exempel kardinaliteten på tomma mängden är 0. En annan operation eller ett logisk egenskap som man brukar testa, det är medlemskap. Och man kan kalla den för LM om man vill. Som i det här fallet tar två värden av typen M och kollar om en av dem är ett element i den andra. Och det är alltså då en propp. En proposition, en egenskap, något som kan vara sant eller falskt. Och den brukar skrivas som ett litet sånt här epsilon-tecken. Så att man skriver till exempel x är ett element i mängden singleton x. Så det gäller för vilket x som helst. Så det finns alltid en för alla x så finns det ett element, eller finns det, ja, det finns ett element x i mängden som bara innehåller ett element x. Det är det som den här raden egentligen säger då. Så då kan man ju fundera på hur man kan specificera och beskriva de här olika operationerna, empty, sing, union och snitt, med hjälp av card och LM. Till exempel kan man fråga sig, vad är kardinaliteten av singleton x? Någon som har ett förslag i chatten? Ett, ja precis. Det finns exakt ett element och det gäller oberoende av vad x är. Så även mängden som består av ett element som i sin tur är en tom mängd, den mängden har ett element. Den inre mängden som ligger inuti, den har noll element i sig. Men singletonmängden har ett element. Okej, och sen kan man ju tänka sig vissa olikheter, till exempel om vi har A union B. Så det måste finnas minst lika många element i den som det finns i A. Om vi tar och kombinerar elementen i A med dem i B så måste vi åtminstone få lika många som vi hade i A. Men vi kan göra en lite skarpare likhet än så som vi kommer att titta på nästa sida. Okej, så då går vi till nästa sida. Så. Här kanske ser lite kladdigt ut, men det första var det som jag sa på förra, det här att LM, den här gröna pilen, markerar att tecknet LM används infix, alltså mellan sina operatorer. Och det är det första som står här längst upp, det är det som vi redan sa, att ett element, för varje x så finns x i singleton av x. Nästa egenskap är då ett sätt att specificera union. Och då säger man att x ingår i unionen om och endast om, den här dubbelpilen. X antingen ingår i A eller ingår i B. Den kan ingå i båda, men i minst en av dem. Och på samma sätt kan vi specificera att x ingår i snittet av A och B. Om x ingår i A och x ingår i B. Så det här kan vara ett sätt att komma ihåg beteckningarna på och eller. Ifall man åtminstone kommer ihåg beteckningen för U som är union. Vi har ju här U för union och så har vi ett V kan man väl säga som ser väldigt snarlikt ut.
som är alltså att elementet x ingår i unionen om det innehåller a eller ingår i b. Och på motsvarande sätt, det upp- och nedvända u:et som är för snittet. Det här var då union. Det motsatta tecknet är då snittet. Snitt. Fast för att inte ska fylla över så tar jag bort den där texten så att jag kan fylla i lite andra saker. Så redan från förra sidan så hade vi konstaterat att värdet, kardinaliteten på tomma mängden var 0 och kardinaliteten på singleton av x var 1. Och det är frågan, vad kan vi säga, hur kan vi jämföra kardinaliteten på vänstersidan här med högersidan här? Och för att fundera på det har jag ritat en liten figur med mängden a och b som i det här fallet överlappar. Mängden a är den rödsträckade och b är den gulsträckade. Och snittet är det lilla biten i mitten som är dubbelsträckat eller rutigt. Så det är frågan, är det någon som har något förslag på vilket tecken man kan skriva mellan den här a plus b och union b och snitt b? Är den ena större eller mindre eller är de lika? Någon som har något förslag? Ja, här kan man ju bara räkna då och fundera. Så i alla fall på vänstersidan av det här gapet, alltså här, där det står a plus b, eller sagt kardinaliteten plus a plus kardinaliteten för b. Om vi nu bara för enkelhet skulle anta att a har två element och b har tre element. Jag kan skriva det som någon slags exempel här. Här har vi två element. Och här har vi tre element. Och i snittet finns det bara ett. Nu kan vi fundera på så vänsterledet. Så har vi alltså här 2 plus 3. Här har vi unionen. Hur många element är det i unionen? Fem element? Ja, inte riktigt. Så vi har inte dubbletter i mängder. Precis, fyra. Så unionen har faktiskt bara fyra element. För när vi räknar, när vi gör mängdoperationer så liksom försvinner dubbletter. Så det enda elementet som finns i båda A och B, det räknas bara en gång här. Okej, och snittet då? Ja, det har vi redan sagt på vänstersidan att det är ett. Så i varje fall i just det här exemplet så är det faktiskt likhet. Är det någon som har någon åsikt om vad som borde göras generellt? Okej, vi har ett förslag här. Vänster är mindre än eller lika med höger. Det är sant. Är det någon som har något annat förslag? Likhet. Ja, och det är också sant. Och det är lite starkare än olikheten då. Så att om vi suddar en aning där. Så kan man ju försöka fråga sig, okej, men varför är det så då? Och grejen är att om man räknar unionen av A och B som sagt så får man med eventuella element i snittet en gång. Och sen när man räknar ut snittet så får man med dem en gång till. Men det är ju precis det som vänsterledet gör. Att om A och B överlappar. Så att om A och B har ett snitt. Så kommer snittet att räknas två gånger.
för att vi räknar först A:s element och sen B:s element. Och i just det här fallet till exempel så räknar vi alltså ett unikt element i A och ett som finns dubblett och sen ett unikt element i B. Så att alla i snittet räknas exakt två gånger. Och det är det som vi får på höger led, att här räknar vi alla i snittet en gång och här räknar vi alla i snittet en gång till. Så det är en liten intressant likhet att, som man kan använda för att testa om saker och ting blir rätt i olika implementationer. Okej, då tar vi nästa sida. Och då är det här fallet, så orsaken till att jag tar den här sliden, även om den kanske är lite tråkig, det är att det är många som har av misstag gjort fel i labben för att de har testat den här labben för lite. Normalt sett är det ju så att testning är viktigt, väldigt viktigt för programvaruutveckling och testning kan vara väldigt nyttigt även i matematiken, att försöka få en känsla för ett nytt fält genom att testa olika exempel. Och i det här fallet så är ju mängdläran eller ren mängdlära ett ganska abstrakt element. Det är liksom lite svårt att få en känsla för det. Så att då är det bra att ha några testvärden att testa med. Så här har jag räknat upp några stycken som vi definitivt kan definiera. Och så finns det lite saker som vi kan försöka fylla i. Så det som är till höger på vår tabell här, det är en multiplikationstabell eller vad man ska kalla det. Fast multiplikation är inte operationen utan det är union. Så i varje ruta i tabellen så ska vi fylla i vad resultatet blir av till exempel M0 union M0 eller T01 union M1. Okej, så innan vi börjar fylla i tabellen måste vi veta vad jag menar med M0, M2 och så vidare. Så först och främst, jag börjar med M0 är tomma mängden. Det betyder att vi redan vet att kardinaliteten på M0 är lika med 0. Är det någon som har något tips på kardinaliteten på M1, M2 och M3? Ja, och det är för att vi sa att om vi gör en sån här singleton-mängd av vad som helst så kommer den ha kardinalitet 1. Oberoende av vad detta är, detta x som man petar in i den. Det är alltså en mängd med exakt ett element. Det elementet i sin tur kan vara en mängd som är 0 element, 1 element, 17 element, whatever. Men den yttre mängden, det som kardinalitet mäter, har ett element. Okej, och det här är intressant för att den här singleton-funktionen, alltså att lägga in en mängd inuti en annan mängd, den kan vi göra hur många gånger vi vill. Som de här punkt, punkt, punkt här nere indikerar så kan vi alltså definiera oändligt många olika mängder. Alla med kardinalitet 1, utom den första som har kardinalitet 0. Så att vi har en tom mängd och så en oändlig massa element, mängder med ett element. Och då kan vi börja försöka fylla i lite grann i den här tabellen. Så det är frågan då, i den första rutan, vad borde stå där? Eftersom vi har namn på alla mängderna här så kan man skriva även i chatten. M0, precis. Då har vi en tom mängd. Oj, nu ska vi skriva och inte så. M0. Då har vi en tom mängd och union med en annan tom mängd så är den fortfarande lika tom. Någon som har ett förslag om vi går neråt här? Det var inte tänkt att rita på riktigt. Jag tänkte göra så där. Vad händer om vi tar M1 union med M0? Ja, M1, just det. Så det här är alltså M1, det är mängden med ett element som har M0 i sig. Och M0 är den tomma mängden.
Och vi vet egenskapen faktiskt hos den tomma mängden. Att det alltid, den ändras inte med union. Så att det här är fortfarande mängden med bara m0 i sig. Vilket alltså fortfarande är m1. Och mer generellt så skulle man kunna säga det här som jag sa med ord nyss. Att x union m0, som är x union tomma mängden, är alltid x. Det betyder att jag kan fylla i här, vi kan fylla i m2, t01 som jag inte har definierat än, m3 och så vidare. Att var det än står här så ska det stå x där. Okej, okay. Det var en trevlig och generell egenskap, så då tar jag bort den första raden och behåller den generella egenskapen. Får se om jag lyckas radera det här utan att radera den nere i raden. Allt är lika svårt. Ja. Då är det frågan, vad händer i nästa kolumn? Så första elementet i nästa kolumn är m0 union m1. Och här så skulle jag vilja ha en mer generell fråga egentligen. Och det är, vad händer med x union y jämfört med y union x? Och eftersom unionen är definierad med hjälp av logiskt och eftersom och är kommutativt, alltså ordningen spelar ingen roll, x och y är lika med y och x, så är här också lika. Så det behövs inget frågetecken där. X union y är alltid lika med y union x. Och i vårt fall här betyder det att för våran tabell så kan vi liksom ignorera allting i den här änden. Eftersom vi kan bara titta spegelsymmetriskt. Vill vi veta vad ett värde är i den högra eller den övre triangeln av den här tabellen, så kan vi alltid titta den nedre triangeln. Så det förenklar ju saker en aning. Okej, och nu är vi ändå inne på generella egenskaper, så kan vi ju fundera på nästa ruta. Den här. Det är nämligen så att vi till och med skulle kunna titta nere på, jag kan skriva här, ska vi se, vad är x union x? Ja, x. Så union är en så kallad idempotent operation. Idempotent. Det betyder att om man gör den flera gånger på sig själv så händer ingenting. Om jag tar alla element x och sen tar dem en gång till och mängder bryr sig inte om dubbletter, så betyder det att vi har fortfarande precis samma värden. Det ska inte vara ett kladdigt x till höger, men det blev det. Så betyder det att här kan vi förstås fylla i m1. Här kan vi fylla i m2. Kan vi fylla i t01. Även om vi inte vet vad t01 är, så kan vi ju fylla i resten av mittdiagonalen. Okej, det tar sig. Vi har fyllt i stora delar av tabellen redan. Vad händer då i nästa intressanta ruta? Nämligen denna. M2 union m1. Jag kan fundera lite grann medan jag rättar till det här x:et. Så det man behöver göra för det kräver lite mer utrymme, så jag kommer att skapa lite utrymme här. Så, vi har alltså operationen M2 union M1. Vi vet definitionen av M2. Det är en singleton av M1. Och sen har vi en singleton av M0.
Så om vi har två enelementsmängder som är olika element i, m1 och m0 vet vi är inte lika. Då kan vi kombinera ihop dem. Så vi får en mängd med två element, m1 och m0. Så nu har jag använt de här klamrarna på ett nytt sätt här. Det är alltså inte singletonklamrar, utan vad kan vi kalla den för? Dubbeltonklamrar eller något sånt. Precis, vi har också i chatten där m1 och m0. Så här har vi faktiskt ett element som jag kan kalla för t01. Ja, man kan ju flytta ettan och nollan där. Det är alltså den har två mängder i sig. Och t för tuppel eller något liknande här. Så den har både nollan och ettan i. Och kardinaliteten på t01 är alltså 2. Så för första gången här, vi hade fixat oändligt många mängder som alla hade 1 i storlek. Men nu har vi faktiskt hittat en mängd som har 2 i storlek. Så att vi kan fylla i här t01 i den rutan. Så kan vi se att det här är första stället som någonting någorlunda intressant händer. För mängder med 0 eller 1 element är ju lite tråkiga. Okej. Jag kommer inte gå igenom detaljerna på alla de här mängderna, men det är nyttigt att fortsätta att fylla i den här. Särskilt om ni ska göra labben så är det bra att ha testexempel och testvärden. Och det kan vara nyttigt att skapa T1-2, T0-2 och så försöka något värde U sånt att kardinaliteten av U är lika med 3 och så vidare. Alltså hur kan man utforska sig vidare? Det här frågetecknet blev inte så väl planerat, placerat. Så frågan är kanske, existerar det ett U sånt att U är lika med 3? Kardinaliteten av U är lika med 3. Okej. Jag har, ja precis, jag hade förberett vissa delar av det här. Men i alla fall, den behöver vi inte säga någonting mer om just nu. Utan det här betyder att jag har faktiskt lite grann tid att gå in och göra lite Emacs-kodning. Och som sagt, när det gäller de här mängdläran, den rena mängdläran, så får ni gärna testa ut lite mer och framförallt försöka få till det i Haskell, vilket är ju det som handlar om i första labben. Det kommer att komma lite andra saker som är relaterade till det på nästa föreläsning också, men ni kan definitivt börja. Okej, då ska vi se. Vi har pratat om otypade mängder, empty singleton set, cardinality, membership, union and intersection, enumerating some sets, yes. Okej, då är det live coding. Och vi har tid, det är ju bra. Så, här är egentligen det som fanns på en av de första Jamboard-delarna. Och här är då en övning igen på lite Haskell-programmering. Kan vi definiera en funktion från syntax till semantik här? Så frågan är första, vad är syntaxen? Vi kan låta det stå så, vi kan säga att type syn är lika med prop. Oj, type. Syn är lika med prop och type sem är lika med. Någon som minns? Det var några slides bak. Ja, det var inte riktigt bool. Det var något mer som behövdes. Det var inte prop till bool heller. Tab till bool. Yes. Okej, och då är frågan, vad är tab? Ja, här var det flera som hade skrivit samtidigt olika varianter. Så det här är name till bool. Så att eval har typ en syntax till semantik. Man skulle kunna skriva den även då om man expanderar ut det som prop till name, oj, name till bool.
Och det är samma typ. Behöver inte ha den där. Jag kan lägga den utanför. Okej, okay. Så eval ska alltså översätta de här konstruerarna till logiska, eller ja, sådana här semantiska värden. Men jag låter det vara den icke-korrekta först en stund. Så att vi säger att det här kommer vi använda snart. Men först så låter vi semantiken vara bara bool. Eftersom vi kan definiera alla utom variabelfallet med den. Så kan vi se om vi kan på ett smidigt sätt justera det senare. Så då behöver vi hantera dessa konstruerare. Con och ner till name. Och så behöver vi... Oj, hoppsan. Vi vill ha en eval av alla dessa. Och här finns det väl kanske ett booliskt värde B. Och här finns det ett uttryck E. Här finns det E1 och E2. E1 och E2. E1 och E2. Och så väntar vi med den eftersom vi inte kan göra den innan vi har lagt till den här tabellen. Här behöver vi överallt lika med något slags error to do eval not finished. Okej. Okay. Och här som sagt kommer det att behöva finnas ett namn någonstans också då. Men det tar vi då. Så nu kan man förstås relativt enkelt fylla i högerleden direkt där. Men jag tänkte vara tråkigt systematisk här och säga att för att kunna hantera en konstruerare som heter con så behöver vi ha någon slags con med litet c. Vi kan kalla den consem som är semantik. Och den ska kunna ta vårt b och göra något vettigt med den. Och om man kör på den stilen då betyder det egentligen att faktum är att vi kan så här konstruera så. Vi kan fylla i alla de här med någon slags hjälpfunktion. Och allihop heter någonting med sem. Nu orkar jag inte skriva ut sem överallt så jag skriver bara s. Så jag antar, nu ska jag fylla i resten sen, men först måste vi säga någonting om de här consem. Så idén med con s är att den ska göra typ samma sak som con här uppe. Det vill säga att den ska ta en bool som argument. Men sen ska den ge ett semantiskt värde som resultat. På samma sätt så vill vi att not semantik ska ta semantiskt värde och ge ett semantiskt värde. Och så vidare. Så att här så tar not en prop och ger en prop. Här tar den sem och ger sem. Så vi har hela tiden en likhet mellan de här. And s ska ta sem till sem till sem. Och motsvarande på or s och imp s. Jag kallar den för imp s här så blir det lite kortare. Så det här är alltså, om vi kan få till typerna på det här sättet så borde det gå att anropa dem rekursivt för att ta hand om resten av trädet i alla de här fallen. Så att vi kan ha ett väldigt likt mönster. Och liknande mönster brukar betyda att det blir någorlunda rätt om man gör samma sak överallt. Så beroende på hur många rekursiva anrop den här olika konstruerarna har, 0, 1 eller 2, så får vi 0, 1 eller 2 rekursiva anrop av eval. Ska det inte vara synt i sem? Var står det synt i sem någonstans? Vilken rad var frågan om synt i sem? För nottes. Nej, det är inte synt i sem. För eval gör om synt i sem. Så alla de här där eval är har typ sem. Sen är det inte e överallt. Ibland heter den ju. Oj, sorry.
cert. Ibland heter den E1 och ibland heter den E2. Men så det här, det är mönstret som jag brukar kalla ibland för wishful thinking. Alltså anta att vi kan översätta syntax till semantik. Då gör vi det rekursivt. Och sen det sista steget som är kvar är att hantera de semantiska värdena. Och nu är det så att de här funktionerna är inte särskilt svåra att implementera. Här är det typiska one-liners som behövs. Först kanske man kan konstatera att i nuläget så är alltså sem lika med bool. Vi har alltså inte gjort den fullständiga definitionen än. Vi gör en förenklad version. Men om sem är lika med bool, då betyder det att con-s här tar en bool till en bool. Och då kanske ni kan gissa vad den ska vara lika med. Idea. Identitetsfunktionen. Ta det booliska värdet som redan användaren har angett och returnera det. Inget konstigt med det. Och not sem. Ja, vi har ju sem lika med bool, så det här är alltså en funktion från bool till bool som ska vara semantiken av konstrueraren, alltså syntaxen för operatorn not. Vad borde den vara? Alltså en vanlig bool-till-bool-funktion som ska motsvara not. Ja, och det blir ju not. Eval con b lika med con s b är väl inte samma sak som eval con lika med con s. Ja, alltså här har vi eval con b är lika med con s b. Så att vi skulle inte kunna skriva eval con är lika med con s. För att con är inte ett värde av typen syn. Con b däremot är ett värde av typen syn. Och därför har vi ett b i vår hand som vi måste skicka med till con s. Men annars så i princip så kan man säga att vi, det som eval gör här hela vägen på något sätt. Eval byter c mot CS för alla C i con, not, and, or, implies. Ungefär så. Alltså lite informellt då. Men det betyder att mönstret här är liksom homogent. Och det enda vi behöver göra är att titta på den semantiska sidan. Och nu när det blir så här pass enkelt med något så kan du ju faktiskt gissa vad den här fortsättningen kommer att vara också då. Det blir and och det här blir or. Problemet är bara att and inte heter and på Haskell, i Haskell, utan den heter sådär. Det är en infixoperator och det här heter sådär. Infixoperator med två stycken streck. Implies är inte fördefinierad, så den kan vi definiera själva. Om vi vill så kan vi säga att imp s är lika med, och så hitta på en egen operator som ser ut som implies, ungefär. Vi kan inte använda lika med större för den är fördefinierad i Haskell-syntaxen. Men om vi gör så kan vi sedan säga, okej, vi vill definiera en operator som tar en bool till en bool till en bool. Och då ska vi implementera den här sanningstabellen. Som vi sa att false och vad som helst är true. Om förutsättningen inte gäller, då är implikationen trivialt sann. Och true medför x. Det är sant om x är sann och falskt om x är falskt. Så det behövs bara två fall här. Nu börjar jag skrivit så mycket kod att det är nog dags att ladda in den här och se om den verkligen... Okej. Ja, jag vet inte, det var gamla felmeddelanden kvar där. Så den verkar i alla fall vara syntaktiskt korrekt. Nu är det så att eval, nu ska vi se, con false, false och eval av, ska vi ta, and con false, con true. Är också false.
Medan som vi hade eval av år så får vi true. Okej, okay, så vi har en evaluator som fungerar för alla fall utom name. Och då kommer vi till det här steget att faktum är att det funkar inte med bara bool. Utan vi behöver lägga till den här tabellen. Så att för att kunna fylla i vad den här ska vara, som vi då kan gissa att det blir name s av n, så måste vi också ändra på typ allt eftersom typen behöver ändras. Så jag har Eva, ja titta, det var bra fångat. Jag har E2 två gånger där. Det är alltså, jag följde inte mönstret. Jag borde ha precis samma argument i E2 här som eval E1 och eval E2 där. Tack, bra fångat. Så att det var bra att jag inte hade testfall, eller synd att jag inte hade testfall på implies, för då kanske jag hade märkt det. Så det också indikerar att det är bra att förutom att man testar några enstaka fall också försöka göra ett automatiskt testverktyg så att man kan testa fel fall. Det finns quick check som vi kan prata lite grann om senare i veckan. Okej, okay, så nu än så länge innan jag implementerar NameS, men redan om jag har förberett för att implementera den genom att ändra semantiken till en funktion från tabdebool, så kommer ju alla de här raderna att vara fel. Alla de här är plötsligt ingen av de här är typkorrekta längre. Om jag laddar in den och kollar det här så kommer den att klaga då allt möjligt är fel, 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 fel. Och det vi vet från förut är att vi kunde hantera saker som såg ut som till exempel bool till bool till bool. Men vi vill nu hantera tab till bool till och så tab till bool till tab till bool. Så hur kan vi få till exempel and s att vara detta? Så de här kommer att kunna vara nyttiga, så jag sätter ett litet prim på alla de här. Och för att det ska fungera så behöver jag också ha kvar den här och kalla den för semprim. Jag kan skriva semprim om jag vill där. Och byta ut alla tidigare sem mot semprim. Oj. Den biten behöver vi inte titta på än, för jag tror vi hinner komma det mesta av det dit. Okej, så att de här funktionerna fungerar, men de ger oss inte det vi behöver. Vi behöver implementera en riktig cons. Vi kan ju använda cons prim som hjälp, men vi vill definiera den riktiga varianten. Nu ska det inte stå endes lika med här, utan endes kolon. Så det här är ju samma sak som att säga att den går från sem till sem till sem. Det är bara att jag fyller ut. Fyller på så att jag ser att den faktiskt tar två funktioner och returnerar en funktion. Det här kanske ser lite abstrakt ut, men jag skulle vilja slå ett slag för polymorfisering, generalisering. Generalisera. Så om vi tittar på den här typen och så säger vi att vi skulle vilja göra det från A till B. Ja, jag kopierar den ett par gånger. Om vi skulle vilja göra något sånt istället så kallar vi den för lift s istället. Lift 2 kan vi kalla den för. Så att om vi vill göra en operator som hanterar funktioner och vi redan vet hur man ska hantera värden. För det är lite grann det vi har. Vi vet and s som hanterar semantiken här. Och nu har vi, ska vi se. Place sem by sem. Nej, inte där nere. Sorry, nu hoppar det lite för snabbt, det vet jag. Hoppas att ni inte blir sjösjuka. Här, om vi ska vara korrekta så ska det stå sem prim. Om man ska känna igen sig så är det bra om bool här byts ut mot sem prim. Oj.
förstår att det här går lite snabbt, men ni har chans att titta på det i efterhand också, eftersom all kod som jag demonstrerar läggs upp på GitHub. Så, den här, jag vill att ni känner igen mönstret. Vi vill definiera ands. Och då om vi har en operator som allmänt sett tar en BTBTB och sen gör det för funktioner som genererar ben istället. I så fall så kan vi definiera and s genom lift 2 av and s prim. Och då är det bara, så att säga, bara då, bara frågan vad lift 2 ska vara. Så orsaken till att jag gör det här, trots att det verkar som att lift 2 är en svårare funktion att definiera än den andra, är att ofta så är det faktiskt lättare att definiera mer polymorfa funktioner. Funktioner med fler typvariabler tvingar programmeraren att definiera saker på ibland bara ett enda sätt. Och det gör att man får mer hjälp av kompilatorn, interpretatorn. Hjälper det att veta varför du valt att kalla den för lift 2? Ja, jag vet inte. Lift, det är ett vanligt namn att man lyfter en operator från en grundläggande typ, en bastyp. Man lyfter den till funktionstyper brukar det kallas. Jag vet inte, man tycker funktioner är lite abstrakta upp i luften, så att man den lyfter den från basen till luften. Det är tradition, tror jag, att den kallas för lift. Jag vet inte om det är något jättebra svar, men vi får se. Vi har 4 minuter så kanske vi hinner fylla i den. Så den här tar alltså en operator som argument och sen 2 funktioner. Notera operatorn är den första, här är vi funktion f, här är vi funktion g. Och den ska returnera en funktion. Låt oss göra ett lambda-uttryck här. Så vad vi vill göra är att producera ett värde, någonting här, av typ b. Och vi har ett x i vår hand, så vi kan producera ett värde av typ b genom att applicera f på x. Vi har också ett värde i vår hand som är, så f av x är en möjlighet för höger led. G av x är en annan möjlighet. Vilken av dem ska vi ta? Eller ska vi göra något annat med dem? Och faktum är att vi kan kombinera 2 sådana värden med hjälp av op. Så det här tar 2 ben och ger ett tredje b. Så vi har ett x, vi applicerar f på det x:et och g på samma x. Vi får 2 b-värden. Vi kombinerar dem med hjälp av op. Och den här funktionen, nu ska vi se. Ja, jag ser. Nu klagar den på att jag har massa saker odefinierade. Den här definitionen jag har här borde göras även för or och imp. Och not. Jaha, okej. Låt oss, eftersom det bara finns någon minut kvar här, så säger vi att name och not får göras efterhand. Nu vill jag bara se till att vi kan läsa in den här koden. Vilket är nästan sant. Con-S. Okej, vi saknar också Con-S. Och Con-S vill jag faktiskt ha. Så Con-S, den tar alltså, den har typen bool till sem. Vilket är samma som bool till tab till bool. Och vi vet att den ska ha ett konstant värde. Så att Con-S för en viss bool och en viss tabell ska alltid vara denna bool. Så vi kan faktiskt göra så om vi vill. Och med den definitionen, då tror jag att vi faktiskt kan läsa in den. Och nu har vi inte implementerat name, så vi kan inte testa den med name. Men name är en av de enklaste funktionerna här. Och jag förstår att det här gick lite väl snabbt med inläggningen, men jag ville illustrera att generalisering kan vara bra. Och på den enda minut som är kvar vill jag också illustrera att faktum är att om jag tar bort typsignaturen här och laddar in det och frågar Haskell vad lift 2 har för typ, så får jag en ännu mer generell typ.
Så att den säger att om vi har en operator som kan hantera olika typer, T1 och 1, T2, och producera T3 från det, så kan vi kombinera två funktioner som returnerar en T1 och en som returnerar en T2 till en som returnerar en T3. Bara den här T4 är samma sak. Så jämförelsen med den vi hade innan är, ja, här hade vi T1, T2, T3, alla lika med B. Och nu har vi, och T4 lika med A, om vi nu skjuter in pilarna som man ser lite grann jämförelsen här. Så att den är alltså, och hade vi gett den mer, ännu mer generella typen, då hade det verkligen inte funnits något val. Vi hade inte kunnat returnera f av x här. För f av x och g av x har båda två fel typ. De ger typen T1 respektive T2, men vi måste ge ett värde av typ T3 som svar. Så därför finns det i det här fallet med den mest generella typen bara en enda möjlig korrekt implementation. Okej, det var precis vad vi hann nu. Jag laddar upp den här i live-versionen från förra året, så finns det en kompletterad version som innehåller även name och con-s. Det kan faktiskt vara så att jag har den här längst ner också någonstans, antagligen. Okej, ses alldeles strax på övningen. Jag låter det här rummet ligga kvar ifall någon vill använda breakout rooms för själva övningens arbetet. Tack och hej!